som råmaterial så har vi alltså en barnramsa, en tron, en glödlampa och inga repetitioner. Så att vi måste repa lite när veckan och trolla med det här, men på lördag ska det vara klart. Den skandalomsusade gruppen Army of Lovers återförenas i Melodifestivalen och är först ut på scen i den sista deltävlingen i Malmö. Trion själva beskriver låten Rockin' the Ride som en blandning av Swedish House Mafia och Gangnam Style mixat med ett ton crack. Det visar en ny sida av Army of Lovers. Jean-Pierre och La Camilla kommer man känna igen i Rockin' the Ride från 90-talet. Däremot låter jag som en ilsken åttaåring den här gången. Det är väl en ny sida av Alexander Bard som inte hört tidigare. Så jag skulle beskriva Rockin' the Ride som en väldigt elak barnramsa. Anledningen till att Army of Lovers återförenas just nu säger de är situationen för homosexuella i Europa och resten av världen. Och de har ett tydligt mål. Ja, att det blir tillåtet igen med homosexuell propaganda i alla länder i Europa till att börja med. Nu är det förbjudet i flera länder och det tycker vi är fruktansvärt. Så att det är, vi behövs helt enkelt, ja, i Europa. Ja, vi behövs just det. Och vad betyder det egentligen att förbjuda homosexuell propaganda? En förtäckt konstig... Det ska bli intressant att se om de här länderna förbjuder oss att uppträda på sina tv-shower när vi kommer dit. För det enda vi kommer göra är att bedriva homosexuell propaganda. Kärleksarmén. En utmaning för trion i Melodifestivalen kommer att bli att sjunga live. Vi har bara mimat förut. Det är det första vi sjunger live. Det var ju tvungna att ta ställning till om vi klarar av att sjunga live. Och jämför man med en del av dansdeodoranterna som är förut så klarar vi nog det bättre än de flesta andra artister i Melodifestivalen.